Vår evigt. God morgon. Hör ni mig? Fint. Klockan är 10. Vi börjar. Varmt välkomna till det här webbinariet om samiska rättigheter och svensk mineralpolitik. Jag heter Kaisa Raitio. Jag är statsvetare och docent i miljökommunikation vid Sveriges lantbruksuniversitet. Och en av organisatörerna och presentatörerna idag tillsammans med Kristina Allard, biträdande professor och docent i rättsvetenskap vid Luleå tekniska universitet och Rasmus Klöcker Larsen, seniorforskare vid Stockholm Environment Institute. Och vi är väldigt glada för att det är en stor uppslutning idag. Vi är nästan 200 personer. Så stort tack för att ni är här. Från väldigt många olika sektorer, både från Sverige och från resten av Sápmi. Hoppas att tekniken håller när vi är så många. Innan vi går in till gruvfrågorna så vill vi organisatörerna uttrycka vårt respekt till samer som urfolk. Mitt ofta start att det råsa. Lea vuodutuvan kuofti alpmoa etnaminda. Säpmela chai ja ruotsela chai. Kut ne ahti säpmela chai säämi eämi alpmoin ja toftastat tin rivtiht eämi alpmoin tin echaadeht etnaminda kultuvri killi ja säämi vuohkai elit. Lehpet vaimolahtsat puhres pohtan. Seminari. Vi erkänner att den svenska staten är grundad på markerna av två folk, det samiska och det svenska folket. Vi vill uttrycka vårt respekt till det samiska folket som urfolk inom hela Sápmi och vi erkänner era rättigheter som urfolk till era traditionella marker, kultur, språk och levnadssätt. Varmt välkomna till seminariet. Sverige har bedrivit gruvverksamhet i Sápmi sedan 1600-talet. Än idag finns den absoluta merparten av gruvsektorn i Sverige inom traditionella samiska marker. Så samiska rättigheter är en helt central fråga för svensk mineralpolitik. De här rättigheterna består dels av renskötselrätten som en bruksrätt och samernas särskilda rättigheter som urfolk. Det senaste decenniet har det varit en ökad intresse för att öppna nya gruvor i Sápmi, vilket har lett till ökade konflikter med renskötseln och till långa överklagande processer som upplevs allt mer ohållbara av de flesta aktörerna. Och det här står ju då i kontrast till Sveriges ambition att leda i världen med gott exempel. Så Sverige har som ambition att vara en förebild när det gäller respekten för mänskliga rättigheterna och urfolks rättigheter är mänskliga rättigheter. Sverige har också som en ambition att inte bara efterleva Parisavtalet utan bli ett av de första fossilfria välfärdssamhällena i världen. Och en klimatomställning, för att den ska vara rättvis, för att den ska respektera mänskliga rättigheter, handlar om att urfolkens rättigheter också måste då respekteras. Och detta kan vi se som den stora utmaningen just nu för klimatomställningen och gruvnäringens social hållbarhet i Sverige. Den här ambitionen lever Sverige tyvärr inte upp till idag. FN:s rasdiskrimineringskommitté handlar ett ärende, ett överklagande angående en gruvtillstånd i Rönnbäcken i Vapstens samebyns marker i november i fjol och kom fram till att de klagandes rättigheter inom ramen för konventionen hade kränkts.
Och förutom att kommittén rekommenderar att Sverige ser över den enskilda koncessionen för gruvdrift, så rekommenderade kommittén också att Sverige ändrar sin lagstiftning så att samernas ställning som urfolk återspeglas i nationell lagstiftning om mark och resurser. Och vårt syfte idag är att presentera forskning som förhoppningsvis hjälper att förstå vad det är för frågor som man behöver ta tag i för att hantera den här problematiken som beslutet från CERD lyfter. Och programmet ser ut så här. Kristina Allard börjar med presentationen om skyddet av samiska rättigheter vid gruvetablering. En överblick av tillståndsprövningsprocessen och regelverket kring det. Rasmus Klöcker-Larsen presenterar sen om gruvindustrins konsekvenser för renskötseln så som de visar sig på markerna i verkligheten. Och sen avslutar jag med en presentation om de kumulativa effekterna av konkurrerande markanvändning på samebyns alla marker från samtliga exploateringar. Och innan vi öppnar för era frågor och diskussion så har vi lite avslutande reflektioner kring hur vi tänker Sverige kan bli bättre. Och det här webbinariet organiseras av två forskningsprojekt som båda är finansierade av forskningsrådet Formas. Och vi kommer även att hänvisa till resultat från några andra forskningsprojekt som vi har haft i ämnet. Och ni kommer att få del av alla de här artiklarna som vi har publicerat i internationella tidskrifter samt rapporterna som vi har skrivit på svenska. Och allt det här materialet kommer att skickas till er efter seminariet.